Hallå och varmt välkommen tillbaka till Björklunds garage och en ny video. Idag en vlogg. Och det vi ska se nu, det är faktiskt en resa som jag och Hampus gör. Och det är till premiäröppningen av World of Volvo i Göteborg. Vi tog självklart Snövit och for dit. Och ja, jag kan inte annat än berömma henne. Inte ett klagomål någonstans. Resa på cirka 50, lite drygt mil tur och retur. Och funkar alldeles perfekt. Och lite kuriosa och extra kul till den här historien. Om vi tänker då premiären för World of Volvo 14 april. Snövit fyller sina äkta riktiga 30 år som registrerad bil i Sverige idag den 15 april. Alltså dagen efter öppningen av World of Volvo. Så att den här vloggen är både en del av World of Volvo men också en hyllning till Snövit och hennes 30 år idag. Det är inte helt enkelt att göra en vlogg kan jag säga. Man har ingen kontroll på omgivningen. Det blir som det blir. Och ja, lite dåligt ljud emellanåt och mycket andra ljud omkring då i dess omgivning. Men jag har försökt gjort det bästa och ta ner ljudvolymen så mycket det går i redigeringsprogrammet. Så att vi får se. Antingen så gillar du det eller också gillar du det inte. Men vi kör bandet så får vi se. Vi åker till Göteborg, World of Volvo. Då är vi faktiskt framme vid World of Volvo och vi ska gå in här nu och göra ett försök. Ska det bli spännande att gå in här bara. Jag måste gå runt hörnet då. Ja, det är svårt att hitta ingången här. Där står det. Där står det ju, entrance. Biljetterna har du med? Ja. Kör den gamla varianten med pappersbiljetter. Entrance 13, där ska vi in då. Entrance, nej där, hej. Ja. Ja. Samma här? Ja. Ska vi se, pappers. Vi gör så här. Ja, det World of Volvo. Kommer hissen va? Eller vad är det? Då är det hiss. Ska vi ta trapporna? Ja, en fin blå kunglig bil va? Ska jag gå runt här snart? Ja, det är fint. Jag ska kolla. Och var det blommor var det? Fint.
Det här bygget är alltså bara ett stenkast från den här, vad sa vi nu då, Hampus? Oceana-branden, Oceana-bygget då som brann. Så det är, vad kan det vara? 75 meter ifrån World of Volvo. Det hade ju varit någonting det, om det här också hade tagit sig i samband med det där. Då går vi upp till utställningen då, Hampus. Vi ser hur den ser ut. Där nere har vi ju den bekanta nu då, Kungliga PV60. Perfekt, vi har bara 480 mer. Hej, välkommen. Tack. Ja. Vi tar väl och vandrar och se vad vi finner. Vi börjar här till vänster. Lek och spel för barn och unga vuxna. Listen to the sound of nature. Uppe på toppslån nu då. 760. Här har du en 760, ja, precis. Så vi ser vad vi finner för gamla härliga klenoder. Kolla här vad vi finner. Ja. Det är en 76. Ja. Tegul. De här är eftertraktade, Hampus. Det är riktigt, riktigt, riktigt dyra faktiskt. Vad sa han? Ja, får ge. Vet inte, men säkert en 150 000 kanske, eller mer. Vad sa du? Bara sådana hade som den. Ja, precis. Inte bara det, utan allt annat också. Det var precis en sån, Hampus. Det är en... Länge de hade den i Sverige. Ja. Jag ägde en sån här 360 en gång i tiden. Det är faktiskt den absolut sämsta bil jag någonsin har ägt. Inget fel på modellen i sig, men min var totalt sönderrostad. Motorn funkade, men det var väl det enda. Den här passagerar
dörren, den trillade ut när jag skjutsade hem en kamrat. Så han skulle öppna och gå ur, så fick vi plocka upp hela dörren från marken sen. Ja, den var ju vänsterstyrd då förstås, den jag hade. Den här är höger. Ja. Den här modellen har liksom ingen direkt fin eller härlig plats i mitt hjärta. Snyggt alltså. Ja. Inte snyggt. Nej. En gammal fin buss. Jag tittar du. En värmländsk tur. Det är det. Precis. Ja. Precis. Är den hög eller? Ja. Väldigt spartanskt och enkelt. Men vackert. Det första gången jag tittar på. Är det det? Står det. Very first one.
Hampus här så du visar vägen. Alltså, ja. Runt innan man var liten i Hampus. Kan du sitta? Satt i baksätet. Ja, det, jag var ju ensam på den tiden. Jag hade hela baksätet på mig själv. Jag tror inte det var inga människor. Nej. Jag låg oftast och sov där i baksätet när vi åkte på resor hem till gräsmark till mormor och morfar. Tankar på det? Ja, tankar man. Kan du gå bak? Nej, kan du gå fram? Busser. De vita bussarna. Här har vi någon riktig TV som är om måste vara omgjord, breddad ordentligt. Jag tror den är helt ny och inuti. Ja, helt fräsch, ja, precis. Ny och fräsch, ja. Ja. Wireless charging står det på den där. Future. Alltså, ja, jag ser det. Mm. Thank you.
Vad sa du? Den är från Göteborg, eller? Volvo är från Göteborg, ja. Mm. Första elbilen finns i två exemplar. Två sits i transport, vi kan känna Televerket. Ja. Därför är den så orange då. Konceptbil, elbil från 92. 95 hästkraft. Ja, den är blå. Vad sa du om den här bilen, Hampus? Det är kvinnor som har satt ihop den här bilen. Va? Är det kvinnor som har satt ihop den här bilen? Jag vet inte, jag läser. Souvenir. Så, vad heter det? Souvenirshoppen här, och se om det är någonting som... Ja, det är bara nya grejer. Jag är ute efter gamla grejer, ja. Vad tog denna boken? Jag har den. Överlevnadskit, kanske? Ja. Mm. En tavla. Ja. Vi som trodde vi var på högsta våningen. Där vid bilarna. Här är det ju någonting då. Vad kan det vara här på plan 4? Den heter alltså Pavilion Lounge. Ja. Och här var det salt. Det är som arbetsstationer. Har vi sista våningen också, så har vi gjort alla planen. Mer som en konferenslokal, va? Ja, då har vi gjort våra, vad är det, 5 plan, va? Precis. Och på tredje plan var ju det som själva utställningen var, bilarna.
Vad tycker vi om det här då, Hampus? Ja. Ja du. Det är det kittlar. Kittlar i magen. Bak i ryggmärgen. Det är säkert skitroligt. Man tycker att det är spännande med hur det byggs och hur framtiden för Volvo ser ut och så vidare. Jag som inte kan så mycket. Jag tycker det är roligast att kolla på bilarna och så. Ja. Och det var inte så mycket av det där, men de hade ju gjort något som du sa, någonting nytt. Typ. Ja, det är som att en blandning mellan det som är historiskt och framtid. Mm. Och så har man kanske mer fokuserat på framtiden än det som har varit, känns så. Ja. Kanske är bättre egentligen. Eller kanske dra in mer, jag vet inte. Det känns så, som att det skulle hålla länge typ. Ja, tycker jag det känns som att det. Men ja. Det var bra. Det är mindre än vad jag trodde det skulle vara. En timme har vi varit här nu. Ja. Och jag tycker nog att vi har hunnit att se vad vi var intresserade av. Ja. Det har tagit länge tid när man har stannat och läst på lite av den här framtiden och så som jag sa förut. Då. Ja. Ja, precis. Det finns ju en teknikavdelning också man kan sitta och ja, vad heter det, sån här bilspel nästan och styra något fartyg med IR, vad heter det? VR. VR-glasögon finns det ju. Så det finns ju lite att göra. Så det, och konferens och restaurang. Men vi startade och vi avslutade det här besöket med bilen, den kungliga. Alltså var det Karl den 16:e va? 16 Gustav. Ja. Den är ju väldigt fin. Gillar du elbilar? Jag gillar elbilar. Ja, ja, jag gillar Tesla, faktiskt. Jag gillar faktiskt en Tesla. Faktiskt. Jag tycker de är snygga och jag tycker de är roliga att åka i. Ja, tycker jag. Men jag var inte ett stort fan för alls. Men ja, inte bekant så mycket, men jag tycker de är... Jag gillar de här lite status också. Status, ja. Ja, det här är status ska jag visa. Det här är status. Det är status. Berätta att de fyller år imorgon. Ja, just det. Det är ju lite intressant. World of Volvo som öppnar idag 14 april. Snövit fyller faktiskt 30 år imorgon 15 april. Veteranbil från nyårsskiftet, men den riktiga födelsedagen, första registrerade dag i Sverige, är 15 april. Det är coolt. Nu åker vi hemåt. Ja, det var den resan. Det var det besöket. Och vi hade en riktigt trevlig dag. Jag och Hampus. Vi hade kanske förväntat oss lite mer av historien. Lite fler av de här äldre bilarna. Men det är ju så. Vi kan ju inte hindra utvecklingen och framtiden har ju en naturlig plats på ett sånt här ställe. Och jag kan tycka att de hade väl hittat en skön mix mellan det historiska, nutid och framtid. Och jag tycker det är absolut väl värt ett besök. Alltså, som jag sa inledningsvis då, så är det inte helt enkelt att göra vlogg. Eller jag tycker inte det i varje fall. Man kan inte styra omgivningen, de ljud som finns runt omkring en. Jag gjorde mitt bästa att försöka göra vad jag kunde i redigeringsprogrammet. Och jag hoppas att det funkade för dig. Tills vi ses i nästa klipp. Sköt om dig. Så ja, då ses vi i nästa klipp. Vad det blir. Tack och hej.